Då du ska skicka konfidentiell information är det till fördel att du skickar det krypterat. Det innebär också det att den mottagare som du skriver i fältet, hen måste vara inloggad på sitt konto för att kunna läsa meddelande. Så ifall meddelandens misstag skulle ha förvardats så kan det inte där då läsas om inte den mottagare som du angett är inloggad. För att kryptera ett mejl så går du till browsern och loggar in på din e-post med outlook.com/vasa.fi eller edu.vasa.fi beroende vilket du vill använda eller vilket du har tillgång till. Du börjar som vanligt med att skriva ett nytt meddelande och skriver in mottagarens adress. Ett Gmail-adress är verkligen inte att rekommendera, men redan att du skickar till en annan kommun som inte är i samma organisation så är det bra att använda det krypterade. För att kryptera så klickar du på kryptera. Och du kan ändra behörigheter. Du kan välja kryptera. Du kan välja vidarebefordra inte, vilket är det säkrare. Då finns det ingen forward-knapp. Det hindrar dock inte att mottagaren kopierar innehållet och skapar ett nytt mejl. Dessa två alternativ fungerar bara inom den egna organisationen. Här så ska jag försöka skicka från EduVasafi och då kan jag enbart skicka till en annan EduVasafi. Samma gäller om jag skickar via vasa.fi så kan jag bara skicka med konfidentiellt till en annan Vasafi-adress. Jag skickar iväg och mottagaren måste alltså vara inloggad för att kunna läsa meddelandet. Mottagaren ser mejlet på följande sätt. Man öppnar det. Här ska jag nu öppna meddelandet. Och om det här meddelandet hade farit till någon annan, alltså det är inte Gmail-adressen som den skickades till, så skulle det inte gå att läsa det. Och efter det så kommer mejlmeddelandet att öppnas.